كمينا نقوم شينا عطلت دي ومعنا كي حضر أيضا بش مدو حضر دي يطبوري دي ديستريك كمينا نقوم شينا دو دقرون ابن عم فايد قلت لنا كي خوري أبرون دو مرنا ملثو ما كم تشمش تلي روح ابن عم فايد فكوز خوري شلوم عليكم قاميتو قيمينا كمينا سلوثو مورانيتو أقول بش مايو علي روحو دوم نحن يفشو مش مشانو إيرين جلويو ثم الفونو رابو نعم فايق ودمينا أقول بش مايو نتقلاش مو إيكا نتكوثو نيوي صليونو أي كان بش مايو أوف بارو قابل اللحم وسوكونا اليومون واشبقنا نحوين وعطوهين أي كان ودوه احنا شبقا حايو بين لا تعالى مسيح إلو فاصم من بيشو ميتو ديلو خيم الكوثو حيلو تشبهت العالم والدين أمين قدر يومو هانو يومو شرورم يكرويو هانو حشيبو يو هم بوسر قودو دي أمثو هم حشيبو يو بوسر قودو دي عيتو يعني بوسر قودو دي عيتو استي مشمشون نعم فايق مشمشون إنجلو أدي ما أدخلوني ذيو طبعا حمش ضيع حد أدي ما كوسيني نعم إذا مينا هوخا طبعا أصلا وثالثي هو نعمينا مو سبب هي كل ملا كتلة دربو قاموا يؤدي كهنثو تري ميدون كوبانو دومانو علوم يقرو ملفونو نعم فايق لقمر خينا خاطر البصر ملفونو صغانتي هي مكامل إي عيرو ثو دوسر نو دميدولة هي مرفونة نعم فايق إي عيرو ثاثة لو هي مفكولة هل بد كتوى ميقم مين استي دما لخي بودر ودي عيرو ثو لما حيسو ثو لما حيسو ثاثة كثيو وزبنا وهوخا عويوة رنيو حاثو يعني هاني تكميلة إي قومية إي عمو يثو هانو احنا بولي شنيرا نوسر يولكن تام ملثو دمالي قرآن بو عربو يكمل اي قومية اي قومية مفلغوة الترتي حذو عنصري يعني الكتوى راسيست وحرتو سيد كتوى يعني الكميلة باتريوت وطن وديدا نعم فايق واما الفون يدمي قمينا استي هن وطني ويني تكمينا اثرون وين رحمي ووثرو رحمي ووعامو ايلو على حشود عام حريني ابدا لو سمي لو مثل لو مثل السياسي احريني هاني تغاليطي ايضا وخصوصا كحزينه هاني بما قمي تري سيفي اهلينا تامو على النوي هني هاني اتركو يطهمونو يوي هاني تكمني اعلمي ترك اطورانيه اطورانيس هاني هني مدعي انثو دربو عنصري عنصرية بعلم شو دعامي حريني سمي انثو نويوثو وسمي استي خد حزيلا طبعا سياسي سياسي غلب استي بشتو سمي إلو ملفونو نعم فايق لفي ولو حامالي نعم فايق كحوزينا غلب ملتمونو ريدو عامو 1901 أزيو فايش تلوهير حدي ديرو تشرفي في شرورو وزبناو تام ألف وشعم وشواع مزبنا لك أسريا كاتوليك أسريا أرثوذكس شلو بس يعني هذول اللي بس هي خاطر دين ما حوزي دربو دي حدو يوثو خاطر حوزي دربو ده إيه سوري أبدا لا بعد قوطة هو عامان محلولي أزيو فايش بيدا لو تشرفي كثيرا وطامو فرسل أرنيال وحاماني تفاهم أرنيال طو من نفسه خورويو إسحق أرمالطوي عماثي كولسي بفر كوحوزين عني كوزيو إينا قلالو لو بيت صوبو دو ما دنحو مصرويو وطامو سي كتوى سريوية كتوى نبروبستان وملفوني بينو ثيه وحامل نسي حامي قريثي ذلوي بس هاو كردوي ذلوي لتو يسري يعني لتو يمو عميدا هاي هو مشي حوي وعزيو تامسي كحوزينا يعني عما بروتس عما سري يدهاو بروتستان سي مدلئي سوري
يعني التي ابدا عسقوا اعلان قدرينا فهمينا اي خطه انت ملفون انا عم فايق مع الاخ لايبا محيذونه بي وانا عم فايق باتريوت وتكمينا رحمه تو اخري دو عامي بيبي اي لو ميدي ابدا بيشرح لينو لكي بيلي دكوتي كومنتي بحث للدجمة الدجمة هانك تكومري هانك تكون مستعمري مستعمري وهو عاميدا هانك تكتو إلي هني بعيد بوبي دو عاميدا لانك كومري الدجمة اي لو وكيلي قريلي ونو غلبي هوخا وميدي تكتو إلي نعم فايق كولي ميدي غلبي حبيو باسيموي وهاو ويلفونا وديدي أثلي على غلبي نوشي موفاسي غالب يمينا هوكا أرحمني ودربو دي إنثونا بالفعل اللهم حاسب وهالك كبعنا دومنو بمالفونو صلانتي دومنو بشينو بشلومو أو يمكن قمت يا شودي أبونا برون جارس دكت لاني جودة عن روح بروب مقدمة لان كلوت زميروثة قولوا قينو دي
I'm
تودي لي جودو دو حضرو لازم يروفي باسي مادم قدم مالن ادو كي تعمينا انتا كستو نبيل مارو يجم قدم للمنثو كريثو فقود نبيل شلوم مبارك مون ابونا شلوم عليكم بقامتو كمينا تودي لو حضرو تاتيو ما هو ليلا ازمينو ثافي دافينا احنا استمشتو فينا محذوذي بود خرون وتملفونه نعم فايق وملفونه تكتلي تعبو عمو عامو مو يوم دهاوي مو يوم ديارو هل يوم ماي فمشاني لي هي هولي وتعبي لي لشان دو عامو لو في الحونو دو عامو احنا خد متاكستو ارني ايضا او مشاكسينا على ارني دو ملفونه نعم فايق وهنا يؤني شيئا نحن استيني كطلبينا حيودو أو يوثو حوبو بين دو عام أيضا كولي كمينا نقول نقلح لدو تودي لكوبانا مورخني ملثو بصر ميملثو شافرتو دميرولي وابونا وخوري وميدت كوبانا دو منوت كيتو ميدي أديوما حمشو بشوتيو كوميس مدخلو النافاي كتلان تلوثو علي مستيني بتلوثو بشوت كو كوميس ودخرون أثري بشادة أن الفوشام وحمشوت موني تقطيلي بو عراق تشنيقي علي ذي الصدام وتحكو ميذي أن يوسف يوبرت يوخنا كمين أن كيفين ريشي قومي وكيفين ريشينا قومي وما التعب دوم الفونو وميذي حارو يدكو بعنا دومانو كيتو توماسي شقو حورون ذي اليوم كتابي كفلحي لجن سيمي كثو كمالي مي أم مريك كثو يوثي أم ميل دوم الفون نام فايق تميريلي بل كي نوفق سيمي كثو بون الطو مي بربز بنشني دوثي على العام تو دي ألخو فوشو بشلو تو دي نبي المعروفية أودا كي تعمين استيس وانت لند جرانات يوم أخدي شاط الفاي تعمين أيو وكثير كثير وحاثوا الأشر يوسف ليبر سكسولا وكدوس ودق محكي لن يركي بيبي الهلسة سفانت لنجرين فرام هو هنسك بريسنتيرا بوكينا ماشر يوسف باشيقو شلومو عليكو تاكفرين بيوران Alltid lika roligt att vara i Göteborg, det är ett år sedan senast. Och också när jag var här senast för ett år sedan så var det för att fira namnfajk, vilket vi gör också idag. Men jag ska alltså inte tala om namnfajk, utan jag ska tala om en annan av de stora assyriska pionjärerna, nämligen Ashur Yusuf. Det är så här att för ett tiotal år sedan när jag började intressera mig för det assyriska folket och läste in mig på folkets historia så då mötte jag några gestalter som lyftes fram som de här pionjärerna i den nationella rörelsen. Och där fanns naturligtvis Naum Faik men också Ashur Yusuf. Fredun Aturaya, Johanon Dolabani och några till. Jag försökte lite bilda mig och läsa på och det som slog mig var hur lite man egentligen visste om Ashur Yusuf. Han bodde i Harput, han var lärare på Euphrates College, han gav ut en tidning som hette Murshid Aturyan. Och sen dödades han av turkarna 1915. Och det var ungefär det man visste, inte mycket mera. Och av allt det han skrev så var det faktiskt väldigt, väldigt lite som var bevarat och utgivet så att det var lättillgängligt att läsa. Och jag kom till att hans berömmelser vilar i väldigt hög grad på en enda text, en artikel som han skrev år 1914. Och som heter ungefär i svensk översättning anledningen till assyriernas bakåtskridande.
Jag ska börja med att lite referera den här artikeln. Den här artikeln finns översatt till svenska och utgiven, alltså översatt av Augin Gurtanenke, och den finns i en av hans böcker, så den går att läsa i sin helhet. Och den fråga Ashur Yusuf ställer år 1914 är denna, att vi var en gång ett stort folk, inte bara ett politiskt och militärt mäktigt folk, utan också ett bildat, ett kulturfolk. Och idag är det inte så, utan vi har, istället för att gå framåtskridande, så har vi gått tillbaks. Och vad är orsakerna till att det har gått så här illa? Och han pekar i den här artikeln på 8 orsaker till detta. Den första är den politiska situationen. Det vill säga, assyrierna har under en så stor del av sin historia varit underkastade andra, ofta fientliga folk, och också utsatta för ett omfattande förtryck. Och det bidrar naturligtvis inte till kulturellt och bildningsmässigt framskridande att leva under förtryck. Okej, det här är en sån här yttre orsak. I Mellanöstern så skyller man alltid sina problem på någon annan. Det är västvärldens fel, eller det är sionisternas fel, eller det är någon annans fel. Men Ashur Yusuf var mycket ärlig, så han skyllde inte bara på att det är de andra folken som har förtryckt oss, utan han riktade också blicken inåt. Vad är det hos oss själva som har gjort att vi inte har haft ett framåtskridande, tvärtom? Och den andra orsaken då han pekar på, det var de interna kyrkliga striderna och splittringen. Att folket var uppdelat efter olika kyrkotillhörigheter. Det tredje han pekar på var förlusten av det egna språket. På hans tid var det många assyrier, alltså i vissa orter, så talar man inte längre sitt eget språk, utan man talar något annat språk. Och han var faktiskt själv ett exempel på detta. Liksom alla andra assyrier i Harput, så talade han armeniska som sitt modersmål. Men han beklagade alltså detta och underströk att om vi ska kunna ha ett framåtskrivande, ett kulturellt framåtskrivande, så måste vi värna vårt eget språk. Och han levde som han lärde. Han talade alltså armeniska som sitt modersmål, han kunde också turkiska och han kunde också engelska, därför att han undervisade på det här Euphrates College. Men på äldre dagar lärde han sig också assyriska. Och det finns många idag som är i samma situation. Jag känner många i Sverige som kommer från sådana byar där man inte talade sitt eget språk. Men väl i Sverige så har man i vuxen ålder lärt sig assyriska. Det är alltid mycket, mycket lättare och mycket bättre att få språket med sig från barnsben. Men om man inte har gjort det, så är det också möjligt att lära sig det som vuxen. Det bevisade Ashur Yusuf och många andra sen det. Okej, den fjärde punkten han pekar på var okunnigheten hos prästerskapet. Den assyriska kyrkan har i sin historia kyrkoledare som har varit oerhört bildade och kunniga kyrkoledare. Men, säger Ashur Yusuf, det var länge sedan, idag är det inte så. Det femte var kyrkans handlingsförlamning. De assyriska kyrkorna var en gång i tiden otroligt aktiva och missionerade och spred kristendomen i stora delar av Asien. Men mycket på grund av fientlig omgivning så har kyrkorna blivit mer tillbakadragna, tillbakapressade, inåtvända, istället för att aktivt agera i samhället. Den sjätte punkten lyfte Ashur Yusuf fram familjen och skolan. Att familjen och skolan tar inte längre sin uppgift på allvar att fostra barnen till bildade människor som också är kunniga om sin egen historia. För det sjunde pekade han på omgivningen och sa att de folk bland vilket assyrierna lever, de är inte heller särskilt bildade folk. Så därför är det
är det inte så överraskande kanske att assyrerna inte når en hög bildningsnivå när inte grannfolken heller gör det. Och sen för det åttonde och sista så lyfte han fram det att folket saknar liksom frånvaron av ett högt ideal. Man har inte ett högt ideal och en klar målsättning att det är det här man vill, det är hit man vill sträva. Inte bara som individ utan som ett folk. Ja, orsaken till att den här texten är väldigt berömd och översätts och sprids än i denna dag är ju den att många av de här punkterna som Ashur Yusuf pekar på, så kan vi säga att 100 år senare så är det fortfarande sant. Det är fortfarande, finns det sådana brister som gör att vi inte har nått dit vi borde nå. Vissa saker har ändrat, absolut. Framförallt omgivningen. Idag lever ju en mycket stor del av assyrierna i nya hemländer och i demokratiska länder som Sverige, Tyskland, USA, Nederländerna och så vidare. Och det gör att det finns inte det här samma förtrycket som hindrar. Det är möjligt att värna sitt eget språk. Det är möjligt att grunda föreningar. Det är möjligt att ställa upp politiska mål och driva en politisk kamp. Det finns inte ett hinder från det samhälle där man bor. Så på det sättet har förutsättningarna på många sätt förbättrats. Att allt det som Ashur Yusuf pekar på, så att det här har vi missat idag. Man kunde förstå att det var så på hans tid. Han levde själv i det osmanska riket och det fanns ett förtryck av alla kristna minoriteter där. Men idag är förutsättningarna en annan. Och ändå tror jag att en hel del av de här problemen kvarstår. Eller vi säger problem eller utmaningar. Ashur Yusufs slutkläm var detta. Att det finns vi har fyra vapen eller fyra instrument för att åtgärda det här. Och det är familjen, skolan, kyrkan och tryckpressen. Alltså familjen och skolan, det är oerhört viktigt med fostran av kommande släkten. Att fostra barnen till goda kristna, aktiva samhällsmedborgare och stolta assyrier. Och sen kyrkan. Genom alla tider så har kyrkan varit och är och förblir en bärare av kulturen och av språket. Och en samlingspunkt där människor samlas. Och så har det varit och så är det. Och så vikten av det är skäl att understryka vikten av kyrkans betydelse. Och sen för det fjärde, tryckpressen. Som jag nämnde utgav Ashur Yusuf en tidning som hette Murshid Aturian. Den utkom med ett nummer i månaden under flera år. Och varje nummer hade kanske 8-12 sidor. Och han skrev allting för hand. Och det är ett ganska stort arbete att för hand skriva en tidning och utge den varje månad år efter år. Så tänker vi på idag. Det är så otroligt lätt att utge en tidning eller tidskrift, en webbtidning eller trycka eller någonting sånt här mot att sitta och plita allting för hand. Och trots att det är lätt och möjligt så sker det faktiskt inte i sån stor utsträckning som det borde. Om vi tänker på hur många assyrier det finns i Sverige så borde vi ha en litterär blomstring med många författare och poeter och tidskrifter och sånt. Men vi ser inte riktigt det. Men vi ska hylla dem som ägnar sig åt detta. Bland annat Thomas som är här idag med flera av sina böcker. Och det är därför som jag är här idag. För att den senaste boken som Thomas och Ninve Press har gett ut. Den handlar alltså om Ashur Yusuf. Och den ser ut så här. Den är på engelska. Heter Bloodied but Unbowed. De här bilderna som ni ser, som figurerar här på skärmen, de är alla tagna från den här boken. Och här, som jag sa, jag börjar med att säga
att Ashur Yusuf är väldigt berömd, men vi vet väldigt lite om honom. Tack vare den här boken vet vi lite mer om honom nu. För det här är en bok som hans dotter Alice Nazarian skrev redan 1965 på armeniska. Men nu har den alltså i fjol översatts till engelska. Och det är inte bara en ren översättning, här finns också tilläggsmaterial, sånt som inte fanns i den ursprungliga boken har lagts till här. Så här får vi veta en hel del om Ashur Yusuf och hans familj. Den här boken är uppdelad ungefär i två delar. Den första delen handlar ganska mycket om familjen och änkan. Alltså när Ashur Yusuf mördades 1915 så lämnade han efter sig en änka, en kvinna som hette Arsha Louis, och sex barn. De här äldsta barnen var vuxna, men de flera var små. Och den här författarinnan, Alice Nazarian, var alltså 5-6 år när det här hände. Och så beskriver hon sin mors kamp för att bygga upp livet och liksom klara av livhanken, skaffa bröd åt en stor familj och allt sånt här. Och den här änkan, hon ägnade hela sitt liv åt utbildning och fostran. Hon var lärare och ibland också barnhemsföreståndarinna. Först några år i Harput, sen några år i Diyarbakir. Sen flyttade familjen till Libanon och efter några år där så flyttade familjen till Syrien och bodde sen under lång tid i Aleppo. Och den här delen är faktiskt en ganska intressant och tidvis gripande berättelse om en ensamstående kvinna som kämpar hårt för att hålla ihop familjen, för att familjen ska klara sig och inte minst för att ge sina barn en god utbildning. Hon var ju lärare och hennes man hade varit lärare och hon insåg den här betydelsen av att fostra bildade personer. Hon sen på äldre dagar efter andra världskriget så hade Sovjetarmenien en kampanj där man försökte få armenier i olika länder att flytta till Sovjetarmenien. Så kallad repatriering. Och den här Arsha Louis Yusuf och några av hennes barn, de nappade på det här och flyttade till Armenien där hon dog sen på 1950-talet. Det är den första delen. Den andra delen av boken handlar då om Ashur Yusuf. Och eftersom författarinnan var 5-6 år när hennes pappa dog så bygger den delen inte på hennes egna minnen. Utan där har hon samlat dels sånt som han skrev själv och dels sånt som skrevs om honom efter hans död. Han hyllades av Assyria, framförallt i USA, oerhört mycket efter sin död. Man utnämnde honom till den assyriska fackelbäraren som hade liksom burit den här elden vidare. Det här är en oerhört fascinerande bok som fyller i luckor. Som jag sa, sånt som vi inte visste förut så får vi veta nu mera om. Det är väldigt bra att den här boken har utkommit. Den är som sagt på engelska. Den finns till försäljning här. Så läser ni engelska så köp den gärna. Om ni hellre föredrar svenska böcker så finns det också några svenska böcker till försäljning där. Någon är till och med skriven av mig själv. Så de får ni signera det om ni köper. För jag tror väldigt starkt på den här Ashur Yusufs idé om att tryckpressen är ett instrument för att åtgärda de problem som det assyriska folket har. Och här var han ju helt överens med Nahum Faik och alla de här andra. Den assyriska rörelsen har från första början varit en bildningsrörelse som har betonat vikten av att ha bildade människor, kunniga människor. Och i Sverige har ju möjligheten getts. Och vi ser ju många assyrier i Sverige som är oerhört bildade och utbildade, jurister och ekonomer och läkare och allt möjligt. Och det är oerhört positivt. Men det är också viktigt att vara bildad i sin egen historia
sin egen kultur och sina egna traditioner. Och därför är det bra att det ges ut böcker om assyriska ämnen. Och det är också trevligt om dessa böcker får en och annan läsare. Så jag säger nu samma sak som jag alltid brukar säga när jag är här, att lycka till och köp böcker och läs på och vidga era horisonter och skaffa er mer kunskap. Kunskap är makt, som det brukar sägas. Tauli Saagi. Tauli Saagi, Svante. Tack så mycket. Och vi vill överlämna ett litet present till dig från föreningen. Varsågod. Min namn är Tauli Dasu, Tauli Yonam. Erkek och Taibu i Tahrastajvan. Tauli Yalpo. Tauli.